Hallå, då är jag på jobbet. Det är, vad är det? Onsdag 24 juli. Klockan är 17.46. Jag börjar jobba 18.11. Idag ska jag ta en tur på... först ska jag ta en tur på... nu är det. Jönköpingsbanan heter det. Hennesjö till... som Hennesjö till Falköping. Jag ska köra hela vägen i Nässjö via Jönköping, Falköping till Hallsberg. Med ett tåg som kommer ner från Helsingborg. Där tåget ska sen bara vidare upp genom Sverige ända upp till Skelleftehamn så småningom. Men jag kör till Hallsberg och där sen har jag 2,5, kanske 3 timmar rast. Sen ska jag ta ett utgångståg i Hallsberg. Och köra via Katrineholm, Norrköping ner hit till Nässjö. Normalt sett så går ju båda de här tågen upp till Mjölby och sen över Motala till Hallsberg. Men det avstängt är nu 4 veckor under sommaren på grund av dubbelspårsarbete som håller på att koppla in dubbelspår på näst sista etappen. Så det är stängt där. I ett par veckor till. Och så därför så kör vi, därför går tågen, en del tåg går via Jönköping, Falköping upp till Hallsberg och vissa går via Norrköping till Katrineholm. Beroende på om de ska vidare sen och vilket håll de ska åt och sådär. Så är det, så det är 3,5 timme körning tror jag till Hallsberg och sen är det 4 timmar körning ner från Hallsberg. Då är körordnarna för både vägen till Hallsberg och hemväg. Nej, men det som var inte riktigt så långt som jag trodde. Det var 3 timmar och 45 minuter skulle det ta. Men, tyst öde. Man kan tro att det är semestertid. Ja, jag ska ta på mig västen och så ska jag gå ut till tåget som står ute på spår 13 tror jag. Så far vi mot Hallsberg. På lok. Det här är det 2.11.33. Som dragande lok har vi Hälsofyra 12.75. Då så, 10 minuter kvar till avgång här. Jag ska ta upp. Körplanen, 18.55 avgångar. Vi ska ta upp kaffet. Viktigt. Sådär, då ska jag ringa tågklareraren och säga att jag är klar för avgång när det är någon tid att skjutsa iväg mig. Eller skjutsa, köra iväg. Vad har vi för tåg då? Vi har 471 meter. Och 1446 ton. Det här ska inte vara några som helst bekymmer med 2 loket.
och rullar mitt tåg iväg. Vidare färd norrut. Klockan är nu. Tror jag var typ 20 minuter tidigt. Klockan är snart 10:15. Och jag har avgångstid i natt igen 2:45, så jag börjar väl jobba vid 2:15 igen. Så nu ska jag gå in och äta mig en liten macka. Och sen ska jag lägga mig och försöka sova ett par timmar innan jag åker vidare. Jag har ju visat våra övningsrum här förut, var det i Hallsberg. Men så här ser de ut i alla fall. En säng, man behöver. TV. Toalettdusch. Så nu ska jag ta och lägga mig här i några timmar. Och fortsättningen på det här arbetspasset kommer till er om 2 veckor. För jag avslutar videon här nu. Och så får ni se tillbaka vägen här till Nässjö om 2 veckor. Så jag tackar så mycket för visat intresse och så ses vi snart igen. Ha det bra!